Fan, det är ju 706. 60 ska ju runt. Tjena. Era jävla bevärsasvin, ska ni komma och se mig lida eller vad är det med? Du, vi måste snacka. Snacka. Men vi behöver lite privacy. Ja, men jag kan ta en kopp kaffe. Vad tatuerar du? Check it out, för fan. Kältsymbol, för fan. Ah, fan vad coolt. White power, jävlar. Du, Tony sa att snut var hemma hos dig igår. Jaha, vad var det för ni kom? Jaha. Men vad sa han då? Vad hände? Vad sa du? Fan, det är lugn. Jag sa precis som jag skulle säga. Det är ingen skit. Bra, bra. Det är ingenting så här som är bra. Fan, jag tänker dock i fängelse. Du har tjatat, för fan. Du var med där, han sitter där inne och dricker kaffe. Ska du hålla på och snacka massa skit sen och griden, va? Nu, alla var där. Alla var fan med på det. Du med, Macke, så tror inte du är så jävla oskyldig. Alltså, ni... Käften! Ja, jag drar. Så vad fan ska ni jävla tönta vara med oss för? Han kommer fan dra ner oss skiten allihopa. Fan grabbar, det är Macke. Men du, sa det som vi kom överens om, eller? Ja. Ingenting annorlunda? Nej, alltså det var inte en snutare av jävla sossekärringar. Lugnt, jag sa ingenting. Du kan kolla med Tony, han var där själv. Men du, hur är Macke då? Kan vi lita på honom att han håller käften? Ska vi köra igen? Ja, kör. Tjena, jävla neger. Tjena, neger. Ja. Det var du som ville mexikan käk. Håll käften, Dagge. Ta en öl istället. Woho, Alex housewife. Det tror jag inte jag skulle få se när jag dog. Hej pojkar, hungriga? Starving. Hur är det? Det är jättebra faktiskt. Ja. Kul att du kom. Tacos finns i köket. Finns det tacos? Vad fan köpte du massa skal och shit för då? Ja! Det fick du, jävel! Vart det någon romantik den 21? Ja, det var jättemysigt. Ah, schysst. Så ni lade runt som bara den alltså? Mm. Härligt. Precis som Kevin då. Kevin! Visst var det schysst igår? Jep. När jag satte på din morsa. Ge fan i mig den morsan skämt, för fan. Fan, håll käften. Jävla fotbollsidiot. Nej, nej, du jävlar så. Vet du vad? Idag fick jag papperna från skolan. Nej, det kom inte in. Fan vad positiv du är. Det är klart det kom in. Jag är typ 95%. Jag var lysande. Jag var säkert bäst av alla. Kul, Johan. När börjar du då? Nej, fan. Jag kommer inte börja. Johan. Nej, men alltså, fan. Nej, vadå? Alltså, det kan vara en chans för dig. Nej, men alltså, jag försökte liksom va. Kolla ifall jag kom in, och det gjorde jag. Men fan, jag vill inte gå. Hej, loveboy. Läget? Nu blir det så jävla bra här, fy fan. God mat, god öl. Sexy shake-nap också. Ta inte i så du får stånd då. Det är sent. Fan, det är så schysst att du mår bra, för fan, Dagge. Du har varit så jävla low på sistone, gubben. Johan, du är fan bög. Sug på den här, din grabbjävel. Fuck, dra åt helvete, din jävel. Negerknullare! Skrek och det lät som de höll på att slå ihjäl varandra där inne i lägenheten, så jag faktiskt var till att de skulle dämpas lite.
Carl! Fan Carl, jag har löst det! Du är hela jävla natten, men jag löste. Vad snackar du om? Du vet grannen, hon som bor under Daniel. Hon sa att hon hörde ett brak. Tänk för att vara Emma. Jag funderade på det för någon gång, men... Hon, Emma är ju inte där då. Hon har gått med tjejerna på krogen sedan timmar tillbaka. Men vi vet ju inte! Vi vet ju inte! Ingen vet vart tog vägen. Men vad var sen? Jo, Amartin. Amartin ringde ju. Han ringde upp till hennes mobil. Vad hörde han då? Jo, han hörde en mansröst. Vad sa den mansrösten? Jo, det är morsan. Ja, det är lite suspekt. Men... När vi var för Daniel igår. Ja, Vad var det vi hörde då? Ja, jag vet. Kom igen. Vad är det då? Det är morsan! Ja! Det är för i helvete så! Vi gick tillbaka! Jag lovar dig det! Flytta på Dagge. Det är Johan. Tjena, man. Vi har ett problem. En kvar lite, vänta. Hörs. Du, märkte du att Macke var så jävla stereo och statera? Fan är det? Det var skitsam. Nej, det fan inte skit detsamma. Han har snackat med Kevin. Han pallar inte mer. Vad fan säger du från? Vi kan inte riskera att han packar det. Du vet vad vi måste göra. Men vi ses där då. Såg du naturfilmen på tv igår, gubben? Nej, mamma. Jag måste ha missat det. Ja, det gjorde det verkligen. Det var fina bilder. Kommer du ihåg att pappa tog mycket fina bilder på djur? Ja, de tog han ju med sig. Men han kommer nog snart, ska du se. Visst, mamma. Vill du ha lite mer te? Nej, tack. Jag öppnar. Tack, mamma. Mamma, vänta! Oj. Hej. Hej, pojken. Har du Marcus här? Ja, det har jag. Kom in. Marcus! Mamma, ska inte du gå och sova middag nu? Jo, det ska jag. Men, visste ni att jag har börjat dansa, pojken? Jaha. Tycker du att det är roligt? Ja, dagarna går så fort till torsdag när det är dags igen. Och så får jag träffa nya människor och dansa. La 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 lej. Då stänker jag på dig. Motorn går, men ingen som kör den, säger du. Då stänker jag på dig. Hej, Marcus. Vad händer, grabbar? Jag tänkte kanske vi kunde gå in och prata lite. Du, Macke. Hur är det egentligen? Fan, killa, fattar ni vad som har hänt, eller? Macke! Jag tänker inte åka dit för det här. Fan. Jag tycker vi går till polisen med en gång. Håll käften! Ja, men jag kan inte åka dit. Fan, ska morsan... Vem ska ta hand om henne då? Ja. Kan jag börja med att ta det lite lugnt? Håll käften. Och skärp dig så inte alla åker i fängelse. Men om du säger något, då kan du vara orolig för din jävla morsa! Håll käften, Tony! Du, Macke, varför stoppar du oss inte för? Men jag försökte, men ni slog ner mig. Jag kunde ju inte göra något. Du, grabbarna ringer till mig och säger att du tänker tjalla på oss. Är det något som är sant, eller? Nej. Gud, klart jag inte gör. Jag orkar inte längre. Snälla, Dagge, kan vi inte bara gå till polisen? Håll käften med det där! Vi ska inte gå till den jävla polisen, du ska inte snacka med någon! Fattar du det? Du, snackar och åker alla dit, fattar du inte det? Är du dum i huvudet, för fan ingen? Snacka inte, det jag snackar! Vad fan är det med dig? Har du blivit ett jävla problem för Macke? Macke, vad fan är det med dig? Ha? Du har blivit ett jävla problem, och vad gör vi med problem? Va? Vad gör vi med problem? Säg det! Vi löser dem. Precis. Hej, Anders Stensköld från polisen. Jag letar efter Daniel Fornstedt. Vadå, har det hänt någonting?
Jag är en här eller inte, annars kom in och letar efter någon. Men... han är hos Marcus. Vilken Marcus? Lund. Vad är det för adress? Du, jag har adressen här. Okej, bra. Kom, vi sticker. Tack så mycket. Kom igen, Vacke. Vi vill inte göra det här. Men gör inte det då! Håll käften då! Låt mig vara fan, killen. Dagge, kom igen. Vi får snacka med dig. Johan, du vaktar den där jäveln, eller hur? Slagga då. Fan, Dagge. Du tänker väl inte... Vadå? Du vet... Fan, tror du Kevin? Tror du han blir ett jävla psycho, eller vad? Tror du tänker slå ihjäl en, eller? Nej, men vad fan? Lyssna på mig, för fan. Vi måste ju fan skriva ihjäl en. Han går ju till snuten, annars det coola för oss alla. Ha? Nej, ingen jävla puck, vad fan? Lägg av nu. Han är ett jävla vrak. Kom igen nu, för fan. Du, Macke. Kan vi lita på dig? Ja, det kan ni. Jag ska hålla käften som vi sa förut. Om ni åker dit så åker jag också. Ja, det är jävligt fint sagt det där. Men fattar du vad det innebär då? Va? Fattar du vad det innebär? Fattar du vad det innebär, frågar jag? Bra. Men nu är det ingen jävla mer dalt här. Ja? Nu är det våran överlevnad det handlar om. Och den som kallar dör! Förstår du det? Ja. Förstår du det? Ja! Ja, jag fattar! Bra. Det är lugnt nu. Det är slut nu. Kom igen nu. Allt kommer bli som förr nu. Kom igen. Daniel Forstedt. Säg inget. Vad i helvete gör ni här? Och vem fan är du? Det är från polisen. Det är lugnt, Marcus. Det kommer bli bra. Daniel Forstedt. Marcus. Du är anhållen. Det är lugnt, Marcus. Det här måste vara ett misstag. Marcus. Vi vet allt. Allt kommer bli bra. Vi vet allt om Emma. Förhör med Tony Stenberg. Klockan är 14.00 den 6 juli. Känner du Emma Hellstrand? Ja. Var du på fest med henne? Ja, jag var på en fest hemma hos Daniel för 2-3 veckor sedan. Är det något mer du vill veta? Ja, så vad hände på festen egentligen? Nej, jag vet inte. Det var vanlig fest. Vad kul. Minns du något om Emma på festen? Nej, hon var där några timmar, sen så gick hon ut med de andra tjejerna. Och ni träffade henne senare på kvällen? Hon var här. Dödde du Emma Hellstrand? Nej. Nej, det är glasklart. Samma historia rakt igenom. Alltså fan, Johan, tror de köpte storyn eller? Tony, är du helt jävla skadad. Snacka inte om det. Inte här inne i alla fall. Nej, inte överhuvudtaget, för fan. Har ni glömt, grabbar? Vi har inte gjort någonting, eller hur? Nej, vi har inte gjort en jävla skit! Just det. Och det enda vi behöver göra är att ta det lugnt, så kommer vi fixa det. Så det där du sitter? Kan ni lämna rummet, grabbar, så jag får prata enrum med min son? Tack för att du kom, farsan. Jag behövde verkligen hjälp med det där. Hjälp? Du behöver min hjälp. Vad du behöver är ett rejält kokstryk. Men jag har för fan inte gjort något! Mord, Daniel. Va? Mord? Jag har inte gjort något, säger jag. Kan du lyssna på mig? Mycket visst att du var kapabel till med det här. Vad fan, lyssna på mig nu. Lyssna, varför sitter du här då? Lyssna ju på mig. Nej, du ska lyssna på mig för en gångs skull. Röj inte rösten. Nej, men se på mig då. Se på mig.
Alltså vad fan tror du själv? Va? Du, jag vet inte, du har en jävla massa dumma saker i ditt liv. Jag är inte stolt över ett jävla dugg av dem, men mord! Det är fan inte vad som helst. Va? Jag kände fan henne, farsan. Jag kände henne. Och det är inte nog med att jag får reda på att någon jävla dåra dödat henne, utan... utan hemma hos Marcus... Så kommer polisen och plockar oss för att de tror att vi har gjort det, va? Och han var kär i henne. Vi tröstade honom för att han var kär i henne. Han var kär i henne och tror vi gjorde det. Fan. Ja. Jag har inte sett dig gråta sen mor rest ifrån oss. Hjälp. Jag tror på dig. Jag ska hjälpa dig. Du ska få den bästa advokat jag har. Vi ska greja det här. Det ska bli bra. Ska jag fixa det här som... ska jag inte kunna sätta fast dig för det här, ser du? Ha? Nu kör jag dig hem. Så får jag det här fixat till imorgon. Kom nu. Du vet att det är omöjligt att få den här lägenheten redan. Hej. Du, sorry för att jag varit ett jävla svin på sistone, men det är knarket. Jag har lagt ner det. Hört allting? Alltså. Det är sjukt. Alltså, varför tror du att ni gjort för? Jag vet inte. Det är helt jävla sinnessjukt allt det där. Fan, jag vill bara skita allt. Du tror inte att... att ni gjort det? Du är fan galen. Klart jag inte trodde det. Kom hit. Jag finns här för dig. Skönt. Kom så ska jag fixa någonting gott åt dig. Underbar du är då. Men du, jag måste på muggen bara. Jag fixar dit så länge. Farsan får käka idag, men om du ändå har lagat mat så kan jag försöka trycka i mig lite. Vad är det här? Vadå, har du köpt din mobil eller? Vad gör Emmas mobil här? Vadå Emmas? Säg att det inte var du. Vadå inte jag, vad fan snackar om? Det vill jag också gärna veta. Du, vad fan menar du med det? Ja? Tror du en jävla mördare eller det där du tror? Jag vet faktiskt du är en jävla hora på sig när jag dödat henne, va? Du kallar inte mig för hora! Förlåt. Men du känner det. Du är fan sjuk i huvudet, vet du det? Ja, men jag sa förlåt, eller kom igen. Skit med det. Jag orkar inte dig. Du vet att det var meningen. Kom igen, skitsamma. Sätt dig ner. Kom igen. Det är slut. Visst. Jag skiter i vilket. Dra och hitta ut själv. Ursäkta? Räv till bliven eller dra! Dra, jag vill fan inte se där! Dra! Jag har inte berättat för pappa att vi träffas fortfarande. Då blir det ju problem ikväll, det kan du förstå. Ja, hej Anna. Hej. Hej. Hej.
Du, det blir ett par glas ikväll, va? Ja, det ska det bli. Ja, där är ju Karin också. Nej, visst fan, vi har ju träffats. Vi träffas ju fortfarande faktiskt. Jaså. Du, ska jag ta och följa med dig till köket och hjälpa till? Ja, tack, kanske. Det kan vara bra. Så, du har inte berättat att vi fortfarande träffas? Nej, jag kanske inte haft tid. Eller hade jag det? Kanske letat efter lite spänning. Jaha, och nu börjar de pussa här. Nu börjar bli paranoid här. Va? Nu får du ta avslut. Ja, men... Va? Vadå? Nej, men du. Gråt inte, Hanna. Nej, men det gör jag inte. Jag gråter inte. Du, jag ska se till att det här blir den trevligaste kvällen vi har haft på länge. Jag lovar. Ja, det är bra. Oh, Gene Kelly. Ja visst, du. Jag var balletthoppare med tidigare liv. Jaha. Har inte sagt det. Mera vin kanske? Nej, nej, nej. Äh? Jo. Ja. Du. Ja, jag tycker så mycket om dig. Och jag vill bara säga till dig att jag hade aldrig klarat mig igenom det här långt utan din hjälp. Mm. Jag hoppas ju bara att jag kunde vara till någon nytta. Mm. Jag kan inte fatta att du inte är upptagen. Jag så inte. Yes. Du vet inte om hur fin du är. Fin är jag, nej. Nej, det har jag nog ingen aning om. Ska jag säga en sak? Jag har saknat dig. Mm. Nej, Hanna, gör inget. Vi kommer ångra. Carl. Du. Nej, jag borde förstå bättre än att bjuda på vin och ställa till med dans och sådär. Då säger vi så. Tack, hej. Ah, pojkar. I tid också. Det var trevligt att se. Välkommen hit och säga att det här löser sig med det här. Tack för att ni tror på oss. Det känns väldigt befriande. Vältaliga också. Ni ska se att det här kommer bli en dans på rosor. Ah, Per. Det här är Per Sjöberg. Det är lika er advokat. Så vad tror du, Per? Ja, tidningens vinkling, den ser inte så bra ut. Men jag har gått igenom alla bevis, dubbelkollat allting, dubbelkollat allt igen och fått fram bra grejer. Okej, vinner vi? Det beror på grabbarna här. De är de enda vittnena och de håller en tydlig historia. Det är bra, jag tror det här kommer gå galant. Bra. Per, jag litar på att du får min son och hans kamrater fria. Du tar mitt andra kontor. Tack. Okej, killar. För att vi ska vinna det här så krävs att vi samarbetar. För att vi ska rentvå er och jag ska få min stora lön så krävs det att ni kommer ihåg tre saker. 1. Ändra aldrig storyn. Inga nya detaljer. Dagge här som exempel. Han har tydligen sagt att Marcus var kär i Emma. Va? Precis. Och där dog trovärdigheten direkt. På en liten detalj. Men kom ihåg den detaljen nu. 2. Jag kommer inte läcka någonting om jag får reda på att ni är skyldiga. Och ni kommer inte berätta någonting om hur jag jobbar för att få folk fria. 3.
Om det händer någonting nytt så tycker jag om att veta det innan alla andra, inte efter alla andra. För något mer nytt som jag behöver veta? Emmas mobil. Den fanns inte på liket. Det var ingen som svarade på den när man ringde. Den saknades. Var är den nu? Den hos mig. Vad fan säger du? Min flickvän hittade den igår när hon städade. Vi håller henne så långt borta från det här som möjligt och gör dig av med mobilen. Rättegången startar på torsdag. Jag har skrivit upp några saker som jag behöver memorera tills dess. Då vill jag börja med att kalla Jenny Hagelbrand som vittne. Tack. Ja, kan du berätta för oss om din vän Emma Hellstrand? Ja, hon var väldigt snäll och sådär. Lite pryd kanske man kan säga. Och hennes relation till Daniel Hornstedt? Hon och Dagge, det var bra. Fast jag blev lite förvånad över att han bjöd henne på en pansfest. För ja, hennes pojkvän, eller ex-pojkvän, Amartin, hade spöat upp honom precis innan. Det var alltså bråk mellan Daniel Hornstedt och Amartin. Ursäkta, men den här frågan verkligen relevant? Jo, det är sant. Vill åklagaren hålla sig till saken i fråga? Självfallet. Jag ber om ursäkt. Jenny, verkade Daniel Fornstedt hotfull mot Emma Hellstrand på något sätt under festen? Nej, absolut inte. De pussades till honom. Jag har en sista fråga. Vem tror du dödade Emma Hellstrand? Ursäkta, det är ju faktiskt inte vittnets sak att avgöra. Godkännes. Inga fler frågor. Har advokaten några frågor? Ja, det har jag. Hur länge har du känt Daniel Fornstedt? I ett halvår ungefär. Och du nämnde att han har blivit misshandlad? Ja. Och det var Amartin Radish som hade gjort det här? Ja. Kan du peka ut honom här i rättssalen? Ja, han sitter där bredvid hennes mamma. Notera att vittnet pekar ut Amartin Radish. Jag har inga fler frågor. Bra början. Det är så gott som vunnit här. Kände du Emma Hellstrand? Nej, men jag vet att hon var en god vän till Daniel. När såg du Emma Hellstrand senast? På festen. Fast hon drog med sina vänner sen. Så sen dess har inte jag sett henne. Hanna, din dotter Emma, hade hon några problem i hemmet eller i något förhållande kanske? Jag förstår inte, vad menar du med problem? Emma var, hon var en snäll flicka och visst hon och Martin hade ett gräl. Ja, som ja, hon gjorde ju slut då. Men ja, tack. Ursäkta, kan vittnen få tala till punkt? Det behövs inte för min del. Jag har fått veta det jag behöver. Ja, nästa vittne. Har du någonting med Emmas försvinnande att göra? Nej. Nej, jag skulle aldrig röra henne. Varför skulle du aldrig röra henne? Jag var kär i henne. Alexandra, jag har bara en fråga till dig. Har det hänt någonting mellan dig och Daniel som är ovanligt på sistone? Ja, vi har gjort ett uppehåll. Men varför då? Vi bråkade. Och vad bråkade ni om? Jag hittade Emmas mobil hemma hos Dagge. Ja, angående den här omtalade mobilen. Var hittade ni den? Under soffan. Under soffan, säger du? Ja, är det så märkvärdigt egentligen? Om ni hade fest så är det väl ganska vanligt att saker och ting tappas bort och hamnar på konstiga ställen. Och ni kanske städade dagen efter och då kanske den åkte in under soffan under städningen, kan det vara så? Ursäkta, vi har ett ledande resonemang här. Skulle jag kunna få be om en omformulering? Tack? Visst, jag omformulerar mig. Kan mobilen ha hamnat under soffan när ni städade? Ja, jag antar det. Inga fler frågor. Tack, då gör vi ett uppehåll för idag. Vi fortsätter imorgon klockan 9. Skål för de jävla fittorna som försöker sätta dit oss! Men misslyckas som fan! Nu måste man gärna vara.
Du, vad heter det? Vem är det som har kommit från de här tjejerna? Va? Vem är det som har kommit hit från de nya tjejerna? Va? Tjena tjejer! Va? Hur är läget? Ut med dem! Ja, döda fan. Dem eller vad fan som helst, bara försvinner! De. Okej då, vi dricker dem då, men Sandra är så jävla full så... Håll käften hörre! Ge mig här nu, ska vi se hur full jag kan bli. Tack, söta snubben där. Ja, det är inte så att jag har någonting mot pussar, men... det är nämligen så att... Ser du killen rakt där? Måste dö, eller hon? Det skulle vara så jättebra. Det skulle vara jättebra. Okej. Okay. Jag rapar hela tiden. Du tar våra jobb för sig. Fan, det är skit. Vad fan kom du ifrån? Månen. Bara för att du gav mig en öl? Ja, den ölen. Kortake, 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 kortake. Du är fan snyggast. Kan inte du hänga med på toan med mig? Aha. Hon blir så jävla galen när hon är full. Håll käften! Kom igen nu då! Släpp oss! Jag tror att min pojke är så jävla glad då. Förlåt, så är det jävligt kommande. Får du upp den där? Fan, tror du? Får du testa för fan? Sluta! Du får inte komma i mig. Har du knullat klart snart? Jag måste pissa. Hör käften, pissa ute! Skynda av! Vänta, jag går. Ta den med. Var det skönt? Vadå? Vad fan tror du? Hallå? Jag älskar dig. Tänker du? Vart? Hör du mig säga det? Jag älskar dig. Och jag menar det. Ingen jävla bullshit. Var är du någonstans? Jag vet inte. Någon jävla park. Är du full? Nej, fan. Men du, jag ville bara säga att jag saknar dig. Saknat dig med. Har du det? Alltså på riktigt, alltså det här är ingen bullshit. Ingen bullshit. Och nu kan inte vi bli upp igen? Jag vet inte om det skulle vara bra idé, alltså du vet. Du behöver inte vara så jävla snabb med frågor eller svar och sånt. Det är bara... Tugge. Hallå. Hej. Hej. Vad gör du? Jag ramlar med skitsamma. Fan fint. Jag ligger och kollar på stjärnorna. Kan inte du komma dit så? Ja, det är bra med jobb. Det är jävla fint. Stjärnorna? Tanken är visst full. Men skitsamma. Den stjärna jag gillar här. Alex,
Du är min stjärna, vet du. Jag saknar dig så jävla mycket. Saknar dig med. Dagge, varför var du tvungen att vara så jävla dum för? Du vet ju att... Dagge. Dagge. Okej, Dagge, då gäller det. De andra klarar det bra, nu är det dig det hänger på. Du ser för jävlig ut. Fest igår var ingen höjdare det, va? Fan, kan du inte vara lite mer uppmuntrande, eller? Du, det är inte mitt jobb att vara uppmuntrande. Kan du inte gå och fräscha upp det lite innan? Och sabba inte det här nu. Det kan fan bli år för din del annars. Lugnt, jag är oskyldig. Bra. Det är 10 minuter kvar nu. Nervös? Ja. Ska se den där jävla sprätten till åklagare. Han kommer aldrig kunna fixa så att bli skyldig till det här, ser du. Ja. Nu kör vi. När såg du Emma senast? Det var fest hos mig för cirka en vecka sedan. Förekom det någon form av droger på den här festen? Ursäkta, det är orelevant. Det har godkänts. Orelevant? Ursäkta, hur kan den frågan vara orelevant? Ifrågasätter åklagaren mig? Nej, naturligtvis inte. Ursäkta. Jag tolererar inte såna här utbrott i rättssalen. Nej, jag ber om ursäkt. Hur länge var Emma kvar på festen? Ja, var det en timme? Sen gick hon med de andra tjejerna på krogen. Och ni stannade i er lägenhet hela kvällen? Ja. Ni gick inte ut för att ta luft eller någonting sånt? Ursäkta, hur kan det vara relevant för Emma Hellstrands död? Jag kommer till den saken. Ja, du ska svara på den här frågan. Om vi tog luft? Ja, jag vet inte. Det är inget jag kommer ihåg. Det gjorde du säkert. Inget du kommer ihåg. Ursäkta, ska frågorna upprepas så här så kommer vi aldrig någon vart. Jag vill be om ursäkt om jag verkar långrandig. Men jag tycker bara att den åklagare borde komma ihåg att han sågs bära på en sopsäck som det krävdes 4 personer att bära. Klockan 20:01, samma natt som Emma Hellstrand mördades. Fan, säg någonting. Det där kan fan ta och försöka lura sig ur. Tystad ordning i rättssalen. Har åklagarsidan några fler frågor till Daniel Fogstedt? Ja, åklagarsidan väntar bara på svaret på den förra frågan. Kan du säga den igen? Ja, jag undrar alltså hur det kan komma sig att du inte minns att du var ute och var på en sopsäck som det krävdes 4 personer att bära klockan 20:01 samma natt som Emma Hellstrand mördades. Jag glömde det. Ja, inga fler frågor. Kan vi ta en paus? Självfallet. Vi tar 15 minuters paus. Vad håller du på med? Var kom det därifrån? En liten missbedömning bara. Men jag har en plan för hur du ska lösa det, så lita på mig. Okej. Jag blev lite orolig. Ingen fara. Jag löser det. Okej, domaren är på vår sida, men han kan inte gå långt som helst. Så det är en sak jag behöver veta. Är du skyldig? Nej. Vad var det med sopsäckar då? Det låter inte så bra där inne i rätten. Du, jag har en idé. Vi gör så här. Förhöret med Daniel Fornstedt fortsätter. Varsågod.
Ja, vi kan väl hoppa över alla onödiga frågor och gå direkt till det väsentliga. Vad gjorde du med sopsäcken? Jo, det var så att en man kom in i mitt rum, min lägenhet samma natt och överföll mig så jag föll genom mitt glasbord. Jaha, varför kunde du inte ha sagt det här tidigare då? Då hade vi sparat mycket tid. Du vet att det är olagligt att undanhålla bevis. Jag fruktar för mitt liv. Varför då? Därför att mannen som gjorde det sa till mig att han skulle döda mig ifall han visste att jag hade sagt det till någon. Kan du peka ut den mannen? Ja. Han sitter där. Va? Notera att vittnet pekar ut Amartin Radi. Fan, den jävla lögn, för fan. Tystnad! Sa han varför han hade hotat dig? Nej, jag trodde han bara att han bara ville spöa mig den här gången igen som han hade gjort en annan gång tidigare. Ja, men den här gången var helt annorlunda. Han var helt galen och blodig och skrek och letade efter någon mobil. Jag vet inte vad han gjorde, men jag förstår inte. Han var helt galen, sinnessjuk. Jag vet inte. Rena jävla bullshit, vi fan. Men hur förklarar du det här med sopsäckarna? Jo, men det var ju glasbordet. Att det var helt trasigt. Jag ville städa upp allting innan min flickvän kom hem så att hon inte skulle behöva se någonting. Så vi la allt i en sopsäck och slängde det utan att därför hon inte vet någonting. Och vilken tid inträffade det här? Cirka 12. Notera att det kanske är exakt en timme efter att Amartin Radic sågs med Emma Hellstrand och han var blodig. Jag har inga fler frågor. Men han har ju manipulerat vittnet, är ingen som förstår det? Åklagaren lugnar ner sig. Ja, med tanke på den här kraftiga vändningen i målet har jag beslutat att samtliga åtalade frikänns. Men fan heller, nej, nej. Amartin Radic. Va? Ska gripas som misstänkt för mordet. Va? På Emma Hedstrand. Vilken jävla svin! Ja, fan! Ah, fan! Ta det lugnt. Lugna ner dig. Släpp! Ligg still. Ligg still. Det var du som dödade henne! Du ska dö, din jävel! Champagne för en lyckad vinst till er och en stor lön till mig. Skål! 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 Jag är stolt över min son. Och er andra också. Vad säger du om du skulle börja jobba lite med farsgubben på kontoret? Varför inte? Per, har du cigarrerna till alla? Självklart! Kan man få vara med och fira? Ja. Vi blev ju frikända. Champagne. Det smakar skit. Ska du då berätta för mig nu hur det kändes att döda min dotter? Det var inte jag. Du ska inte ljuga för mig. Jag ser i ditt ansikte att det var du. Vad tar du till, människa? Kom här och slänger ur en massa anklagelser. Min dotter var det enda jag hade. Och din son har dödat henne. Du! Rättegången talade om att det var Martin. Så kom inte hit och spring på mitt kontor och lukta sprit. För det kommer vara det sista du kommer göra. Så kom inte med anklagelser mot min son. När det visade sig att det var Martin som var den skyldige. Komma här och slänga ut sig massa när vi firar. Hej, har inte fanns vi skrivit på tidningen så?
Tjena Marcus. Så vill jag ta och snacka med dig. Du trodde väl inte ni skulle slippa undan? Bara för att ni vann i rätten, va? Snälla, jag vill bara glömma. Vad fan gör ni? Jag har ett par frågor till dig. Kan du ta det med de andra? Jag bara glömmer det där. Kanske jag tänkt på innan. Nå! Marcus, berätta sanningen nu då. Snälla, jag orkar inte mer. Jag klarar inte mer. Jag klarar inte mer. Jag gjorde ingenting. Men kan ni inte fatta det? Jag gjorde ingenting. Jag kan ju inte säga någonting. Morsan och... Vadå? Skulle de skada din mamma med nu? Jag trodde att jag skulle få slippa allt det här nu. De där jävla idioterna och... Jag orkar inte mer. Kan inte att få ta slut. Du kan vara lugn, Marcus. Det är där vi kommer in i bilden. Nu kan vi göra vad vi vill, ja. När vi vill. Jag vill ha fitta. Mm. Jag vill ha bash. Snart är det så jävla mycket cash vi kan köpa fitta. På tal om fitta. Vad fan gör du? Jävla äckel, försvinn! Försvinn härifrån! Hallå lilla gumman, det är frikänd fan. Tycker du är snygg eller? Lägg av, vad håller du på med? Kom igen, hålla, känn om hon är mogen. Känn på den, ta den på fitta. Jävla hår. Sluta! Macke, det är dags för dig att hjälpa till lite. Du vet de där svartskallarna som vi brukar dela tjack med? Ja. Ja, de har fått in en stor vapenleverans. Så vill de hjälpa alla, de vill att du ska hjälpa dem att få ut och kräga skiten. Hänger på? Hur då? Annars sug min kuk, lilla hora. Och sen så vet du, gå iväg, ring någonstans så ingen hör. Vad fan? Lägg av! Vill du följa med hem? Vad fan? Lägg av! Marcus, kan vi ta det med oss, va? Jag gör det. Marcus. Sätt dit fanskapen, jag bryr mig inte. Fixa skydds och ställa upp. Hur går det, Macke? Jag fick ju fel nummer. Ja, det var ju någon jävla kärring som svarade. Ja, men för fan. Sorry, Macke. För fan. Det måste vara tjacket, vet du. Man blir... Ja, för fan. Men du... Jag tar och fixar det här. Gå tillbaks till de andra. Mot dessa lanser räddar as. Jag hette död röd. Nej, nej, det är för fan för mycket för fan. Det är ju helt panta. Jävlar. Hör den jävla ljuden, det ringer ju. Shit alltså. Visste du att det fanns ett tyst sällskapsspel som hette Judar House? Visste du det? Det var Sofia med knuffas med judar, va? Fia med knull heter det! Och juden rasar! Nej, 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 Judar House är vi gjort. För fan. Judar House, för fan. Är det gruppna eller? Va? Ska du öppna eller? Kolla telefonen. Vi går i strid för våran ras mot dessa landsförrädare.
Hej Marcus, det bröts tidigare. Men du, jag har ordnat vittnesskydd nu åt dig. Så att, tala bara om var det finns någonstans. Vad i helvete! Jag ska döda den jäveln! Macke jävel för fan! Macke jävel har sålt oss i snuten i jävla bögen! Vad i helvete! Jag blir så åt den! Den som tjallar dör! Du har inte glömt allting nu, hoppas jag. Nej då. Jag har allting med mig. Mina dansgrejer. Är det något jag ska köpa åt dig när jag är i stan? Nej, det behövs inte, mamma. Nej. Men mamma, kan inte du stanna hemma ikväll? Så kan jag hjälpa dig med stereo och det här med sladdarna, vet du. Nej, som är så krångligt. Det går inte att strunta i det här med dansen, vet du. De väntar på mig. Jag är lite sen nu, så jag måste chilla. Det tar vi en annan gång. Mamma, glömde du skorna i alla fall? Vafan? Vad gör ni för någonting? Problem. Du ska dö nu, Mark. Du ska dö. Dö den, Johan. Med vad då? Plåga honom. Jag vill döda honom. Jag går och hämtar en kniv. Det där, Johan. Fan, du får fixa det här. Skit i det. Mm-hmm.
Så klarar vi inte av att döda en jävla fränare. Ja, Hitler, han skulle fan. Han skulle fan ha dödat mig, skulle han ha gjort. Om han hade levt i jävla kukstugan! Din jävla fränare. Död, din jävla fränare. Död! Din jävla hora! Din jävla förrädare! Jag hatar dig! Jag hatar dig! Marcus! Ah!